Vi sitter här med Djurgårdsspelarna och vi har Harris med på FaceTime som alltså är den som vann den interna tävlingen med Djurgården tidigare. Tjena Harris! Tjena. Det är vi för E-svenskarna, hur mår du? Jag mår bra. Så du ska gå och spela final sen, 10:e, hur känns det? Ja, det känns bra faktiskt. Harris, du har ju alltså vunnit hela den här grejen tidigare för de vågar inte ens ha det här. Och vad tror, hur tror du kommer gå då? Jag hoppas jag får en bra... lagspelare, så jag tror det kommer gå riktigt bra. Vad tycker du om eventet idag? Träffa alla supporter och allting? Det är kul. Det är kul. Det är många som är här också, så det är kul på det sättet. Hej Harris, kan vi säga det? Hej Harris!